Den här filmen ska vi titta på friktion och friktionskraft. Och kanske också ta upp skillnaden mellan glidfriktion och när det inte är en glidfriktion. Så då ska vi försöka studera ett exempel här. Ska vi se om det går bra här. Nu kommer jag illustrera det med ett lutande plan. Lägger in miniräknaren på här. Så. Ska vi se här. Så. Och när jag lutar den här boken nu kommer den till slut börja glida. Och innan den glider så är friktionskraften mycket större. Och när den väl börjar glida så är det väldigt svårt att få den att sluta glida, för då har friktionskraften blivit lägre. Ska vi prova om vi lägger den åt andra hållet, så inte de här gummiplupparna som hjälper till, kommer den börja glida mycket tidigare. Så. Så att när vi håller boken så här så börjar den glida. Men det kommer ju vara en friktionskraft här emellan. Den glider ju inte helt friktionsfritt, utan det kommer vara en kraft som bromsar den. Och det är den friktionskraften. Och den friktionskraften beror på vilken yta vi har. I detta fallet då var det ju plast mot någon typ av, vad ska vi kalla det här? Papper kanske, men den verkar vara lite glattare än papper. Den verkar ha lite lägre friktion än papper. Det känner jag när jag drar så här. Men det beror i alla fall på ytorna. Däremot beror det inte på arean. Friktionskraften är helt oberoende av area och beror egentligen bara på yta och normalkraft. Och det är materialen mellan varandra som bestämmer, som också bestämmer hur stor friktionen är. Vi ska titta lite på hur den formen ser ut här. Och säger vi att F, och så skriver index F. Det här kallar vi friktionskraft. Den är lika med ett tal vi kallar my här. Ful den blev. Fy. Så är bättre. My, den grekiska bokstaven my, gånger normalkraften. Så friktionskraften beror på normalkraften. Det här är ett tal som vi kallar friktionstalet eller friktionskoefficienten. Tal eller koefficient. Friktionstal eller friktionskoefficient. Och det här talet är tal mellan 0 och 1. Den kan inte vara 0 och den kan nog inte vara 1 i något fall, men den kommer vara däremellan i alla fall. Och man kan se lite det här som en förändringsfaktor. Och det betyder, och eftersom vi vet att den kan vara mellan 0 och 1, så betyder det att den här friktionskraften inte kan vara större än den normalkraften. Om nu den här är 1, då står det 1 gånger Fn, och då är det ju samma som att skriva så. Och då säger vi att då är normalkraften lika med friktionskraften. Och om det här talet är 0, då har vi ingen friktionskraft. Så ett lågt värde på my ger oss låg friktion. Och ju större värde på my, ju större friktion får vi. Men vi kan inte få större friktion än den här normalkraften. Så låt säga nu att vi ska putta någonting. Och då ska jag putta min andra miniräknare. Den som jag haft sen när jag gick på gymnasiet. Jag vrider det här, så tar vi sådär. Då behöver jag veta, för att kunna putta den här och förstå vilken friktionskraft det är, så behöver jag dels veta hur mycket den här väger. För om jag vet hur mycket den väger, då vet jag ju tyngdkraften på den. Om jag vet tyngdkraften på den och jag vet att den här inte accelererar i förhållande till bordet, då kan jag också räkna ut vad normalkraften är. Så jag tänkte att vi börjar med det först. Och istället för att mäta vad den väger, så ska jag göra en uppskattning. Jag säger att den väger 200 gram. Så då tittar vi på vår miniräknare. Så placerar vi den på bordet här. Så gör vi en bild av hur det här ser ut. Så sätter vi den här. Och så kan jag lägga den verkliga miniräknaren bredvid här. Och så tänker vi nu, den här miniräknaren utsätts av en tyngdkraft från jorden som trycker den neråt. Men eftersom den inte åker igenom bordet och inte accelererar, så måste det finnas en lika stor kraft uppåt. Det är det vi kallar normalkraften. Och det är ju det bordet puttar den uppåt helt enkelt. Så bordet utsätter miniräknaren för en kraft, och det skulle man också känna om jag lägger min hand här. Och så vilar jag bara. Så känner jag att bordet puttar på handen och jag känner av bordet. På samma sätt kommer ju miniräknaren få en kraft mot sig. Vi kan rita det här då. Då tar vi tyngdpunkten på miniräknaren.
Då drar vi ner en pil. Så kallar vi den FG. Och nu uppskattade jag miniräknarens värde, miniräknarens massa till var 200 gram. Så då kallar vi den 0,2. Och så multiplicerar vi det med tyngdaccelerationen som vi säger är 9,82 ungefär. Och eftersom vi vet att miniräknaren varken accelererar ner eller accelererar upp så måste ju resultanten här vara noll. Vilket betyder att kraften uppåt i motsatt riktning, normalkraften, måste vara exakt lika stor. Så då kallar vi den Fn. Och så säger vi att storleken av Fn, den är 0,2 gånger 9,82. Och när vi har normalkraften, då kan ju vi, i teorin i alla fall, ta reda på friktionskraften. Så då ska vi försöka titta lite här på. Så ska vi göra lite uppskattningar också. Så säger vi här att friktionskraften är ju lika med det här talet my, som vi kallar friktionstalet, som säger hur stark friktionen är mellan ytorna, gånger den här normalkraften, som var 0,2 gånger 9,82. Det här var vår normalkraft. Så. Vi ska försöka göra en uppskattning på my nu då. Hur stark kan den vara? Och det beror ju på underlaget då. Så om vi tar det här träbordet och så flyttar vi den här miniräknaren så försöker vi uppleva kraften här. Så känner jag av, försöker jag känna i mina fingrar. Så ungefär hur stort det är. Och så håller jag i den. Ska jag hålla den i mina fingrar? Så drar jag den i mina fingrar. Då säger vi, jag säger att den är 0,3. Så säger vi att friktionskraften är lika med 0,3 gånger 0,2 gånger 9,82. För att jag uppskattade den här my till att vara det. Säger vi den här biten är så. Men omvänt då, så kan man ju faktiskt mäta friktionskraften. Man kan koppla en dynamometer till den här. Säger vi att då spänner vi fast den med en krok här, dynamometern. Och så drar vi den här så. Och då är det viktigt att vi drar den med konstant hastighet så vi inte har någon annan resulterande kraft. Så drar den lika snabbt hela tiden. Och så läser man av på dynamometern vilken kraft det var. Sen kan man också ta miniräknaren och hänga upp den. Och så låter den bara hänga så. Och så spänner man fast en dynamometer här och så kommer man se hur långt den fjärden kommer dras ut. Och då vet man vilken kraft den är. Och om man då vet att friktionskraften är... Låt säga att friktionskraften är 2 och så är normalkraften 4. Så. Då vet man ju att den här my måste vara 0,5. För annars så stämmer ju inte likheten här. Så det finns många olika sätt man kan lösa det här på beroende på vad man redan vet. Men jag ville bara visa hur man kunde använda det lite nu. Så då kan det vara väldigt käckt att uppskatta saker. Det är något vi inte får glömma av i fysiken. Det är ju, vi gör det lätt till matematik ibland, men fysik är inte som matte. Så det får vi inte glömma. Och ett sätt att bli påminn om det är att vi gör fler uppskattningar i fysiken. Jag vill väl också... Ja, vill väl påminna om det också samtidigt som vi pratar om friktionskraft här. Så om vi nu knappar in det här på miniräknaren så får vi... ska vi se här... 0,3 gånger 0,2 gånger 9,82. Så, 0,5892. Vi hade väl en värdesiffra som vi uppskattar till. Då får vi väl säga att den är... Ja... Hur ska jag avrunda det här nu då? Jo, jag säger att den är 6... decinewton. Så blir det. Där har vi den. 6 decinewton. Jag brukar kanske inte använda decinewton så ofta, men det är... Vi får svara hur vi vill här. Perfekt. Nu har vi det i newton och decinewton. S-enhet med prefixen deci. Så. Det var väl det jag ville säga om friktion. Och tänk nu på hela tiden att det är det här förhållandet som gäller då. Och sen kan det också vara bra att komma ihåg att det är inte den här koefficienten varierar beroende på om vi glider eller står still. Om vi har ett föremål som står still så är friktionskoefficienten högre och så fort den börjar glida så blir det lägre. Och när den står still så kan jag prutta med mer kraft och så känner man nästan när den börjar glida att det blir lättare så. Känner man också med handen om jag trycker så här.
Och när jag väl börjar glida så liksom tar jag och så. Sen börjar jag glida. Trycker, trycker, trycker och så börjar jag glida. Så friktionen blir lägre när vi väl börjar glida då.